Bingolotto presenteras av OBH Nordica. Black & Decker. Och STS Solresor. Hejsan svejsan, det är Bingolotto. Vi är i pole position just nu. Vi kommer inte att gå in i depån för klockan 20.00 om 2 timmar. Så det gäller att ni har väl försedda duttpennor med er nu. Det är månadsfinal idag, vilket gör att många av er där hemma sitter med dubbellotter också. Och det är fiffigt, för då vinner ni inte en, utan 2 bilar, 2 resor, 2 motorcyklar, 2 av allting som ni kommer att vinna ikväll. Och temat i den här månadsfinalen, det går som en röd tråd genom hela programmet. Ni kommer att känna att det är någonting som hänger ihop här. Ja, det är det. Det är resor till öar och städer i och kring Medelhavet. Så om Gud vill och tygen håller, så är det den här söndagen som räddar din semester. Och vi har en jättebra laguppställning också. Vad sägs om världens bästa Lotta Engberg? Tjenare gumman. Hej. Allt väl? Jajamän. Vad fin du var. Tack. Va? Tack. Vad vältränad du ser ut. Ska du springa Göteborgsvarvet eller? Ja, jag ska ju det. Jag läste det i tidningen idag här. Ja, men du. Att vi har utmanat varandra. Nej, men titta. Kan vi få en kamera på det? Men där. Var är vi? Där är vi. Jag vet inte hur du ser ut. Jag ser lidande ut. Du ser väldigt lidande ut. Alltså hela artikeln går ut på att både... jag och Rickard ska springa Göteborgsvarvet ska vi göra. Och du var alldeles förtvivlade för att ja, vi får träna några veckor. Ja. Med personlig tränare 5 veckor. Och sen så bara, vem ska jag utmana? Ja, ta Rickard. Nu lille gubben. Ja. Ska du få det också? Ska du få? Är det sant? Jajamän, du ska också få det. Du ska få här en väska. Den är full i grejer. Ja. Träningskläder. Egentligen skulle vi vilja se dig i de här just nu, men jag vet inte. Nej, det blir inga om det. Så här. Här har du tröjor och skossingar och du har hand... Så nu finns det ingen återvända? Hand... Nej, visst. The point of no return, okej. Okay. Så att när du då kommer efter mig i mål så kommer du då inte kunna skylla på något annat. Lotta, jag är hemskt ledsen, men jag ska springa skiten ur dig på jag tror det! Det jag göra. Du? Tack så hemskt mycket. Tackar, tackar. Och grattis ska jag säga, du blev årets göteborgare här. Mm. Vad var motiveringen till det? Vad var juryns motivering egentligen? Ja, alltså jag tror det mesta var nog att det har blivit så lyckat på Liseberg. Ja. Sen var jag lite så här, att jag funderade, att varför blev jag årets göteborgare som kommer från Pajala? Just, konstigt va? Det tänkte du också på va? Ja. Jag frågade Göran Johansson. Mm. Kommunalrådet i Göteborg. Ja, precis. Ja, då så, kanske ska jag säga också, på Liseberg går det bra. Det är allsång på Liseberg som du gör det. Visst. Både på sommaren och på julen. Ja. Mm. Men i alla fall så frågade jag honom att jag sa att jag tyckte det var lite konstigt. Sådär. Och då sa han att du vet väl vad som karaktäriserar en riktig göteborgare? Nej, så det vet jag inte. Nej då, nej. Absolut inte. Han sa så här, jo, han är född i Göteborg. Eller någon annanstans. Det gillar jag. Men blir det mer allsång på Liseberg? För det har ju varit en riktig publiksuccé. Ja, jo, det blir givetvis. Jag ska köra 10 stycken måndagar nu här i sommar. Ja. Och så ska vi faktiskt köra jul igen också. Det var väldigt fräckt. Vi körde ju nu i julas. Ja. Kallt. Vi hade 6-7 000 personer. Vi sjöng julsånger. Vi hade en soffa som var hur stor som helst. Så att alla artister fick hoppa upp. Det såg väldigt roligt ut när Tito Beltran hoppade upp där, kan jag säga. Ja, fick han stege eller? Nej, men han fick göra så. Så. Kom en gaffeltruck. Ja, så fick man sitta där och dingla med benen och lyssna till ljudsången. Det var jättefint. Häftigt. Och nu är du aktuell med en samlingsskiva. Ska du lägga av eller vad? Nej. Nej, det är bra. Nej. Och du sitter med oss hela programmet? Ja. Idag? Visst. Ja, absolut. Jättebra. Då sätter vi igång och låter ut lite sköna resor. Vi har 37 resor till Menorca. Ta och titta på era lotter, för kanske blir det du som får åka till denna söderhavsliknande ö med laguner och kritvid sand och genuina fiskebyar. Och om du är där också på Menorca, så missa inte huvudstaden Mahon. Det är majonnäsens huvudstad faktiskt. Mahonnäs ungefär. Serienummer
27 726 och 12 860 ska lottnumren vara. 27 726 och 12 860. Då har ni vunnit de här 37 resorna till Menorca. Då är det dags. Stora ord och fett fläsk fastnar inte i halsen. Nu är det dags för bingo. Korka upp. Den gillar du från Pajala, va? Jajamän. För nu ska vi spela ettans bingo. En vågrätt rad ger 100 kronor. Två vågrätta rader ger 500 kronor. Hörnbingo uppe och nere ger ny bingolott. Hörnbingo i mittrutan. Då får man två nya Sverigelotter och får skrapa sig till miljonerna istället. Lycka till där hemma. Nu åker vi. Ivar 19. Etta nia. Du kör på två. Ja. Jag smugglade in i din väska. Olof 75. 7-5. Och det är Merit Hemmingsson som står för bingomusiken idag. Gustav 57. 5-7. Olof 69, 6-9. Merit som är aktuell med en samlingsskiva och en ny skiva också. Olof 70, 7-0. Och häftigt med artister som vinner ny publik också, nya öron hela tiden. Ivar 22, 2-2. Den kan du plutta för där, Åke Lidén som är statuskontrollant. Ivar 22, 2-2. Olof 73, 7-3. Tre. Vet du att Kiki Danielsson kör på 8-9 lotter? Jag vet. Och du kör på 2. Gustav 46, 4-6. Men du Rickard, du kör på 1. Ja, det gör jag. Jag har fullt upp med det. Jag förstår det. Olof 61. Förfärligt mycket Olof. 6-1. Ja, det var mycket Olof idag här. Bertil 13, 1-3. Niklas 39, 3-9. Och får ni nu bingo så ringer ni in på 099 575 75 099 575 75 så har ni chans på våra vinstlådor. Det finns 10 stycken. Gustav 49 49. 10 vinstlådor och sen också 3 stycken kontantlådor som ni kan vinna. Så det är 13 lådor totalt. Och där ser ni Teddy Lucic som ni kommer få se mer av om en liten stund. Gustav 54 5-4. Olof 72 7-2. Gustav 56 5-6. Ivar 16 1-6. Niklas 40, 4-0. Ivar 26, 2-6. Är det så? Ja. Bertil 14, 1-4. Kan han hjälpa någon? Nej. Inte? Ivar 25, 2-5.
Bertil 11, etta, etta, dubbel etta. Vad fin du är i bild, Lotta. Tack. Inte i verkligheten. Jo, du är fin i verkligheten. Niklas 36, 36. Det är liksom en förutsättning för att man ska vara snygg i tv. Där var det bingo. Då är det dags att sätta på korken på bingo-duttpennorna. Och tack så hemskt mycket, Merit Hemmingsson, för musiken. Ja. Du kommer tillbaka i tvåan och treans bingo också. Ola Salo, The Arks favoritartist, Merit, faktiskt. Det är så, det här med prenumerationer brukar jag tjata ganska mycket om. Men det är en hemskt fiffig grej, för att om man har en prenumeration så slipper man åka till en två, tre olika tobakshandlar för att det är svårt att få tag på bingolotter. Man har vinstbevakning, så om man missar en utlottning och kanske går miste om en bil, eller det finns faktiskt folk som har missat superchansen för att de inte har haft vinstbevakning, så har man det. Alla vinster får man nämligen, och vi vet också vem det är som har vunnit och så. Dessutom stöder man sin favoritklubb, förening, om det är Röda Korset eller om det är IFK Göteborg eller Häcken eller vad det nu är. Och har en klubb 20 prenumerationer så får klubbkassan in ungefär 20 000 per år. Så att det är en genial liten lösning det där. Och nu är det så att Bingolotto tillsammans med Svenska fotbollsförbundet drar igång en liten kampanj nu här på våren när fotbollssäsongen börjar, som går ut på att vi ska dra in så mycket prenumerationer och så mycket pengar till fotbollen som det bara går. Och därför har vi kallat in Teddy Lucic. Ge honom en varm applåd. Tjena Teddy. Hallå, hallå, hallå. Du, vad blir det för valör på medaljen i fotbolls-VM här i år? Jag får hoppas på guld. Ja, vi ska inte sikta något lägre, tycker jag. Nej, det tycker jag inte. Du, den här fotbollskampanjen, nu sitter ni här med telefoner, och vilka du har med i ditt lag här nu idag? Vi har Sandra från Jitex. Ja. Och Kalle från IFK Göteborg. Just det, och Sandra från Jitex är en av de bästa talangerna sedan Pia Sundhage har hört. Och Kalle, du har precis tagit in i landslaget. Ja. Kommer du att lira i Tyskland, tror du? Det vet man inte. Vi får se. Vi får se. Lycka till. Tack. Nu får börja med att svara i telefonerna idag i alla fall. För alla som sitter där hemma och inte har någon prenumeration, ni kan ringa direkt in till den här panelen. 099 125 25 med telefonnumret. Och signa upp er för en prenumeration. Och om man är då en fotbollsförening och signa upp, då finns det en massa vinster som man kan vinna också om man är duktig på det här med prenumerationer, eller hur? Ja, första priset är att man kan vinna en träning där jag dyker upp. Ja, och en träning med Teddy. Mm, det blir kul. Hårdkörning. Jajamensan. Ja. Andra priset är då att man kan vinna biljetter till Chile-matchen 3 juni mellan Sverige och Chile. Just det, på Råsunda, va? Ja. Titta, det ringer redan. Kalle, svara. Ja, kom. Får se vad de heter. Och tredje priset blir 25 000 kronor. Just det. Och det är lite, sen finns det lite olika vinster man kan vinna där på vägen också. Ja. Och 3 juni där, det är genrep inför hela fotbolls-VM. Det stämmer. Ja. Vi börjar ringa där som tanken. Ja. Alla ni som sitter där hemma får naturligtvis ringa. Men fotbollsföreningarna, de för vi upp på en separat lista. Svarar du till? Jajamensan. Och så skapar vi en liten bingolotto-prenumerationsallsvenska, kan man säga. Och det är mellan de klubbarna som utlottningarna kommer att ske sen. 099 125 25, fortsätt att jobba så går vi vidare med programmet. Vi ska låta ut en bil. Det är en Volvo S40 Flexifuel, närmare bestämt. Titta på era lotter. Den här står nämligen redo att köras hem till dig. Värdet på den här är 224 600 kronor. Och om ni lägger märke till det så kör den faktiskt inte i snö. Det är nya sommar-Volvo-bilarna faktiskt som vi har kört ut på grönbete. Serie 1276, lott nummer 33108, har vunnit den här Volvo S40. 224 600 kronor. Den är såld i Tranemo, den här lotten. Då ska vi se. Hej på dig, Ulla Svedberg. Hej. Vill du ha en applåd tillsammans med Folkets Jubel? Ja, gärna. Det är klart du ska få det! Har man åkt ända från Bollstabruk ska man ha en sån fet applåd, tycker jag. Ja, det tycker jag. Du, apropå prenumerationer som vi pratade om precis här med Teddy. Ni prenumererar på fyra lotter i veckan. Ja. Och vilken förening stödjer du? Det är Ytterländers modellflygklubb. Sådana här som, är det gubbar som sitter och gör små flygplan? Nej, inte gubbar, ungdomar. Ungdomar är ju
Men det får du mycket balsaträ för de pengarna, ja, eller visst. Hur? Flyger du själv också? Eller bingo? Nej, det gör jag inte. Nej. Men du spelar bingo? Ja. Och du har vunnit tillfälle att vinna en låda äntligen också? Ja, visst. Vilken låda vill du ha? Ja, nummer 4. Låda nummer 4? Ja. Då tar vi och klickar för den, markerar den och tittar på vad som döljer sig bakom låda nummer 4. Välj medelhavsrätt. Är du matintresserad? Ja, Ulla? Lite grann. Ja, då. Har du lite koll på världens kök? Ja, inte så mycket, men... Vi får se. Jag har nämligen 3 olika maträtter här och bakom varje maträtt så göms en resa. Jaha. Och det första är paella, vet du vad det är? En sån här liten paella-gryta med saffransris och det är ärtor och musslor och kyckling ska det i, allt möjligt kan man säga. Jaha. Och det andra är en moussaka. Jaha. Som är skivad aubergine och så är det med lammfärs och det är lite som en lasagne kan man säga nästan. Jaha. Moussaka. Och så cevapcici. Har du testat det någon gång? Nej, vet inte. Det är både nötfärs och lammfärs och det äter man, det är som på ett spett och så käkar man det med en sån här paprikaröra, ajvar. Jaha. Vilken maträtt vill du ha? Ja, jag tar den sista. Cevapcici. Ja. Då ska du få åka hit och äta cevapcici. Närmare bestämt till Kroatien, inte till Göteborg om du tror det. Här serverar vi inte cevapcici. Men du ska få åka till Kroatien, en ny stjärna på charterhimlen, verkligen. Och dessutom är det oerhört mycket billigare än i de flesta andra länder. Och du ser där vad skönt du kommer att ha i Kroatien. Ja. Ha det så bra. Ja, tack. Grattis. Så mycket. Tack så mycket. Det var så lite. Ja, tack. Gun-Britt, ja. Du ska också få en applåd tillsammans med Folkets Jubel, för du är från Hofors. Ja. Och det där har vi bråkat lite grann om i programmet, för vi säger man Hofors och inte Hofors. Ja, Hofors. Tack för det. Nej. Inte Hofors. Nej. Nej, Hofors. Mm. Och så pratade vi här lite grann innan också. Ulrika Messing är därifrån, va? Ja. Och hon är infrastrukturminister, vad jag vet. Kan inte hon ändra den där fantastiskt fula infarten ner mot Ovako stil och det där Hofors? Tycker du den är ful? Ja, tycker du det? Jo. Men vi har en hemskt fin rondell där uppe. Ja, det kan man ju åka runt, runt och titta. Ja, det kan du titta, ja. Gun-Britt, vad vill du ha för låda? 9. Låda nummer 9. Mm. Ska vi klicka för den? Jag ska säga, Hofors är en himla trevlig stad. Ja, ändå. Ja, nej, men det är ett bruk. Ett bruk, ja. Säger vi. Vi kollar på låda nummer 9. Ska vi se vad Hofors bruk... Oj! Här kastar vi ut lite maträtter till gummorna på en gång här. Då ska vi se, cevapcicin försvann, va? Ja, det var bra det. Den har tyvärr tagit slut i köket och det var bra. Ja, det vill du inte ha. Men då har jag paella och moussaka kvar till dig, Gun-Britt. Det var för det där paella. Då tar du paella? Ja. Okej. Okay. Då ska vi se var du får åka någonstans. Hit ska du få åka till Mallorca och där ska du få äta paella så det står härliga till. Se till så att de är rätt tillagade så att du åker på Montezumas hem i magen. Ja, eller det är ingen fara. Nej, det är inte. Du har stor mage. Ja, kommer från stor stan så måste det vara det. Det är bra, Gun-Britt. Ha det så trevligt och skicka gärna vykort. Det ska vi göra. Och du också, Ulla. Ja. Ja. Det är bra. Jag har nästan 10 000 Jeopardy-lotter som jag har fått av Adam Alsing som jag tänkte slumpa ut till svenska folket. De är värda 25 kronor styck och ni får 2 var. Det innebär 50 kronor, det är 50 kronors vinster. Och skrapar man rätt så kan man bli miljonär på de här lotterna. Och faktum är att jag ska tydligen vara med här i någon slags Jeopardy här vad det lider också. Så då får ni se hur man schavoterar med sina bristande kunskaper. Man ska ha slutsiffror 5 och 7, 57 på sin lott. För att få en sån här Jeopardy-lott. Får se. Hallå! Hej svejs! Har vi någon med oss på telefon eller? Ja. Oj, vad heter du? Sören Eriksson. Sören? Ja. Är du rädd Sören eller vad? Ja. Vad är du rädd för, Sören? Ja, det vet jag inte. Det ska du inte vara. Jo, men det är... Är det pirrigt? Ja, det är det. Ja, men det är... ingen smärta kommer att uppstå. Nej. Och jag tycker nej, du har gjort succé hittills. Va? Jag tycker du har gjort succé hittills. Ja, ja. Var ringer du ifrån? Bollnäs. Bollnäs. Du, hur gick det för er i banden i år egentligen? Ja, det gick nog inte något bra, nej. Inte? Nej. Inte som ni hade tänkt? Nej. Edsbyn tog hem det hela. Ja. Men det var väntat också i och för sig, kan man säga. Ja. Ja. Du, vad vill du ha för låda, Sören? Ja, vi tar nummer 6 då. Låda nummer 6? Ja. Bor du mitt i Bollnäs eller bor du i någon by utanför?
Nej, mitt i. Mitt i? Ja. Men då får du åka ut. Det är hemskt fint där runt bollen i trakterna där. Ja, det är det. Ja. Du, Sören, nu kollar vi på vad det blir för vinst till Bollnäs. Ja. Ja. En solresa. Är det solresetema så är det solresetema. Och det är det mycket resor som ska låtas ut helt enkelt. Och du, Sören, du ska få åka till Turkiet. Ett tjockgusell-land. Betyder mycket vackert på turkiska. Jaha. Till Kemer i Turkiet närmare bestämt. Och där ska du få bo alldeles vid stranden, vilket gör att du får havsutsikt. Det liksom kommer på köpet på något vis. Och så har du nära också till ortens mysiga centrum. Jaha. Och så får du äta ekmek om du går till bagan, för det är bröd. Ekmek. Jaha. Bir iki üç dört beş. 1, 2, 3, 4. Hej då, Sören! Mm, hej. Hej, svejs! Hallå! Hallå! Hej, vad heter du? Jag heter Karin Hanses Lindahl. Hanses, det låter som Dalarnamn, va? Ja, det är det också. Ja. Det, jag gjorde lumpen med en Hanses faktiskt. Jaha. Från Svabens verk. Där finns det också några Hanses. Ja, ja, det finns nog här i Leksandstrakten också. Ni sprider er? Ja, ja. Hur gör ni för att sprida er så mycket? Det vet jag inte. Nej, det ska vi inte prata om i det här programmet. Nej, nej. Du, vad vill du ha för låda, Karin? Ja, nummer två. Nummer två. Ja. Vad har du gjort idag? Ja, jag har stekt våfflor. Sytt våfflor? Ja, gjort våfflor. Stekt våfflor? Ja. Och till... Det var våffeldag igår ju. Ja, men vi tog det idag. Ni tog det idag? Ja, vi hann inte igår. Du, har du något speciellt knep för att göra en bra våffelsmet? Nej, ägg och gör dem mjölk. Ja. Och vatten. Jag käkade en igår faktiskt som man hade rivit ner lite morötter i. Ja, men inte det gjorde vi det idag, för det, idag skulle barnen äta. De vill inte ha det. Va? Ungarna vill inte ha det. Ja, han vill inte ha det? Nej. Okej. Okay. Mm. Men om man tar med morötter i? Nej, det är det. Nej, men då testar det någon gång. Jag får göra nästa gång. Mm. Ja, ta lite morot och så tar du det med hackad lök och lite gräddfil. Ja, det gjorde vi. Hackad lök och gräddfil och räkor och rom. Eller sån där, vad heter det nu? Rom, räkrom. Rom. Löjrom. Ja. Ja, så heter det. Karin, nu kollar vi på låda nummer två. Åh. Mm. Oh. Den här, ja, det behöver du, Karin, va? Ja, det tror jag. Eller hur? Ja. Och det här är från en av de största sängtillverkarna vi har i Sverige. Och den är gjord i bara naturmaterial. Mm. Och det här är dyra sängar det här. Ja, jag vet. 38 500 kronor. Ja, det är jättebra. Gå och lägg dig, Karin. Tack. Tack. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då. Då ska vi se vem det är som ringde in och vaskades fram som det tredje samtalet. Får inte välja någon av stora vinstlådorna här, men väl 15 000 i kontanter får någon som heter Kerstin Markus i Valdemarsvik. Grattis till dig! 15 lopper, bara så sådär. Lotta Engberg har varit tyst lite alldeles för länge. Jag visste att du har varit duktig. Ja, du har varit jätteduktig. Men Lotta, nu är det din tur att blomma ut, för du har en resa med dig. Ja, det har jag. Ja, berätta mer. Alltså, grunden är att det här är lite min egen drömresa, om jag säger så. Ja. När man känner sig trött, nu är inte jag speciellt trött just nu, men nej, så här vintern, och att få liksom kreera sig, att ta vara på sig själv. En gråmulen dag 26 mars. Lite tjejigt, kanske sådär, jag vet inte. Måste man vara tjej för att ringa? Nej, absolut inte. Man kan ju ha en tjej. Det kan man ha, eller kille. Ja, ja, så, visst. Ja. Och slutsiffrorna man ska ha då på sin lott för att kvalificera sig till Lottas resa är 9, 2 eller 3 och 099 435 35 är telefonnumret. Men var ska man få åka någonstans? Ja, det här är lite så här tudelad grej faktiskt. Först, man ska få mjuka upp först och då ska man få åka upp till Sunne. Ja. En weekend för två där man ska få massage, god mat, vacker natur, underbart sådär. På ett sånt här stort spa-hotell. Ja, det är det här som ligger i Värmlandsskogarna. Jajamän. Döpt efter författarinnan. Gösta Berlings sagas författarinna. Just det. Ja. Så är det. Ja. Och sen när man har gjort det, va, då är man ju lite lagom uppmjukad. Då ska man få bege sig på liksom huvudresan, kan man säga. Och då ska vi åka till Österrike, visar jag. Ja. Jag kan vara tjejen. Ja, du får ringa in nu. Österrike, det heter Bad Gastein. Bad Gastein, just det. Visst. Och ovanför Salzburg ligger det, va? Ja. Absolut. Och där ska man också knådas på hotell. Där kan man bada, vet jag, i sån här termalbad som är en sån här hälsosamma. Ja, men det räcker ju att sticka ut snoken så får man liksom knådning av hjärnan. Det är ju fantastiskt skönt. Jag åkte skidor där, men man kan ju åka dit året runt. Salzburg. Där är Salzburg. Ja, och där Mozart kan man äta Hamstad. Mozartkygeln. Ja. Och det där är inte Salzburg. Nej, det är Venedig. Det går dåligt. Ja, endagsturer går det dit.
Så det här är en tvåstegsraket alltså, med först spa i Sunne och sen så får man åka på den här resan och göra dagsturer till Salzburg eller till Venedig. Men man utgår från Badgestein. Ja, absolut. Men sen är det inte nog med det heller, utan när man då åker iväg då, så får man med sig 15 000 kronor också. Plus 15 000 kronor? Yes! Oh, vad generös du är, Lotta. Va? Ja, visst är det. Du är mycket generös. Och vet du vad jag gör? Jag slänger på ett sånt här paket också så att man kan börja redan hemma innan man åker till det där spat i Sunne. Mm. Med badolja, så att man kommer dit med nyrakade hälar. Eller vad heter det? Inte rakade, nyfilade hälar. Den filar man fötterna, ja. Med Rickard. Vem behöver raka hälarna? Säg lite grann om mina håriga fötter. 50 000 kronor är resan värd. Ta chansen och ring in 099 435 35 92 eller 3 ska du ha som slutsiffra. Vi ses om en liten stund. Hej svejs. Hej och välkomna tillbaka till Bingo Lotto. Vi sitter här med Teddy Lucic, Sandra och Kalle. Ni sitter och svarar i telefon. Folk ringer som besatta för att de vill ha prenumerationer. Vi säger så. Ja, det ringer folk. Gör det. Det ringer folk nästan, ja. Hela tiden. Ja. Och jag ska titta på telefonnummer 099 125 25 är telefonnumret man ska ringa in. Och titta, nu ringer det igen här. Man behöver bara säga det. Och det är så att alla får naturligtvis ringa in och stödja om det är Röda Korset eller Röda Barnen eller om det är Öster eller Örgryte eller Brynäs eller kanske... Häcken. Eller din gamla moderklubb? Ja, det är Lundby IF. Lundby IF. Vad skulle du lägga din prenumeration egentligen? Lundby eller Häcken om du skulle? Svårt val, va? Nej, det är nog, det nog bli Lundby, tror jag. Va? Lundby, ja. Tror jag. Det är jag skulle göra en helgardering, ta två prenumerationer. Ja, det är jag också, men du frågar inte. Ja. Gör det, vet jag. Du bara skriver upp det här. Ja. Teddy Lucic. Det gör sen då. Ja. Nu får ni fortsätta svara där. Och alla fotbollsföreningar som ringer in, ni tävlar i en separat liten fil. Nämligen prenumerationsallsvenskan där ni kan vinna biljetter till Chile, Sverige på Råsunda 3 juni. Det är genrepet med både Zlatan och Ljungberg kommer att vara med. Dessutom kommer Teddy att vara med och träna med er också. Och så 25 000 kronor som också kan bli era. Kanske gå till ett lag så ni kan åka till Gotia Cup eller någonting annat. Nu har de fullt upp och svarat telefonen. Vi ska lotta ut klockor och smycken till ett värde av 1000 kronor till den hugade spekulanten. Och är man kanske kille och inte är så intresserad av lite bling bling och smycken så finns det också jättefina klockor som man kan ha. Och vi i Norden är ganska dåliga på att köpa klockor. Vi köper en klocka så har man den hela livet. Men så går det inte till längre utan man köper klockor för säsong i resten av Europa. Så vi måste anpassa oss. 5396 ska man ha på sin lott. För att vinna klockor och smycken till ett värde av 1000 kronor. Då ska vi bli lite ceremoniella och samlas runt den där lägerelden som kallas bingo. Tvåans bingo är det dags för. Och förutsättningarna är precis som förra gången. Det är fantastiska Merit Hemmingsson som står för bingomusiken. En vågrätt rad ger 100 kronor. Och kulan är redan i luften. Vi plockar ner den. Gustav 51 kan ni börja med att dutta för. En vågrätt rad 100 kronor. Två vågrätta rader ger 500 kronor. Får man hörnbingo, då har man en ny bingolott. Niklas 38. 3-8. Och får man hörnbingo i mittbrickan, då får man två nya Sverigelotter istället. Niklas 45. 4-5. Oh, den här har jag på vinylskiva där hemma med Merit Hemmingsson. Bertil 7. Enkel 7a. Ivar 24. 2a4. Ivar 26. 2a6a. Och du spelar lite sudoku också i pausen. Ja, du är spelgalen. Just nu håller jag på att måla med pennan istället. Med Niklas 41, 4-1. Och här ser ni Vislanda IF som firar 100 år i år. 300 medlemmar har man och Niklas 42 kan ni plutta för. Här ser ni Rigmor. Så
som berättade för mig att man säljer bingolotter för 130 000 kronor om året faktiskt. Det är mycket pengar som går till klubbkassan. Olof 65, 65. Och nu fick man vann man föreningschecken på 25 000 kronor som man ska köpa nya mål för inför säsongen här. Niklas 39, 39. Gustav 48, 48. Och Sandra och landslagskalle och landslagsteddy svarar i telefonerna för er som vill ha prenumerationer. Ivar 29, 29. Får man bingo ska man ringa in på 099 575 75, ingenting annat, för att vinna stora vinster. Olof 62, 62. Temat för dagen är resor till städer och öar kring Medelhavet. Så rädda semestern, vet jag. Niklas 31, 31. Niklas 34, 34. Ivar 19, 1, 9. Olof 61, 6, 1. Bertil 10, 1, 0. Olof 74, 74. Nu börjar vi få bingo på läktaren där. Det är bra. Niklas 35, 35. Och här ser ni en kamera i en blomsterhandel. Dolda kameran har nämligen varit på besök och vakuumförpackat blommor. Där kommer jag. Ser ut som Rolf Forseryd eller Lech Wałęsa. Bertil 13, 1, 3. Man får välja själv där. Där har vi bingo på läktaren också. 099 575 75 om du får bingo. Gustav 52, 52. Det är bra att ni skriker bingo. Då fungerar spelet. Olof 71, 71. Vad har ni för lotter? Där var det bingo. Olof 71 var sista numret. Det blev ingenting för dig och mig, Lotta. Nej, mest på händerna. Ja, men vi får glädjas med alla andra som ja, i alla fall fick bingo. Absolut. Och 099 575 75. Tack så hemskt mycket, Merit Hemmingsson också. Ge henne en varm applåd. Det är så skönt med en hammon. Passar bra, gifter sig bra ihop med bingo. Lotta, vet du vem det var som vann din den här fantastiska grymma resan som var först Selma Lagerlöfs spa, va? Och sen fick man åka till Bad Gerstein, och sen var det eventuellt en resa till Venedig och Salzburg och så 15 000 kronor att shoppa för. Ja, vi har en vinnare. Alltså det är en vinst för 50 000 kronor. Gisela Vajda ifrån Ljungby. Grattis säger vi till dig. Bra. Mycket bra. Grattis. Och vi fortsätter väl på den inslagna vägen, nämligen och lottar ut 37 000 resor. Och det är 37 resor för två personer. Värdet är 12 000 kronor. Resan går till Malta. Och hit ska man åka till denna lilla sjörövarö. Och när man är här så måste man besöka den fantastiska huvudstaden Valletta. Nästan som en liten sjörövarstad, Valletta. God mat och mycket att göra på Malta är det. Lottnumren är 50 707 och 16 902. Ni har vunnit 37 resor. Varje resa är för två personer. Har man dubbellott, ja, då vinner man ju två resor till Malta. Får man åka fyra stycken. Det är ett underbart fiffigt program det här.
Och är det så att du har slagit på tv precis och tänker det där verkar vara skönt, det är ett vinstrikt program, det där vill jag ha en lott till nästa vecka. Misströsta inte, skaffa en vet jag, för vi är här varje söndag. Kolla här. Nästa vecka är det bilbytardagar. Då har vi extra mycket bilar och motorcyklar. Vi har bland annat en Fatboy, en sån här Harley Davidson. Dessutom har vi en enormt cool fiskeresa till Kolahalvön där man ska få fiska lax på ett sätt som man aldrig har gjort förut. Det är världens laxfiske-mecka faktiskt. Vi fortsätter väl på att vara så generösa som vi bara kan, nämligen att ta en titt på den här tjejen. Ni såg henne kanske i Rampfeber här i fredags. Då vann de inte, konstigt nog, trots att hon och Peter Wahlbeck fick enormt höga procent i folkets röst. Om du frågar mig så luktar det faktiskt lite mygel. Men här är hon i alla fall, alldeles på egna ben, Lotta Engberg! För dig var jord och locka gjort i dynne var det guld och gott så ring av falsket tog jag nog att du var jord. Jag tyckte dig när du sa att du älskar bara mig. Åh, vad jag älskade dig just då. Du sa du bara ville ge din ring till lilla mig. Det var vad jag trodde jag skulle få. Du viska i min dörra att din roske glädde mig. Det var att föra med och alltihopa det gick jag på. Tänk, nu står du aldrig vid min dörr. Med rosor som du ofta gjorde förr. Jag vet, du trånat hos en annan tjej. För det har riktigt sagt till mig. Men hon var inte lika kärleksklar. Först försök dig, sen är sant. Du ångrar dig och nu så vill du åter dit till mig. Men jag är hellre fången fri och här. Jag tycker du när du sa att du älskar bara mig. Och vad jag älskade dig just då. Som du bara ville ge dig ring till lilla mig. Det var vad jag trodde jag skulle få. Ska i min dörra att din oske glädde mig. Och vad jag älskade dig. Det var att förföra mig och alltihopa rika på. Nej, du ska inte lura mig. För nu så har jag fått nog. Så grymt har du bedragit mig. Jag vill inte höra mer från dig. Jag trodde dig när du sa att du älskar bara mig. Åh, vad jag älskade dig just då. Du sa du bara ville ge dig ring till lilla mig. Finns bara en Lotta Engberg, en Lotta Engberg. Finns bara en Lotta Engberg. Tack så hemskt mycket. Hon har absolut gehör, Lotta Engberg. Hon kommer tillbaka lite senare i programmet. Vi ska låta ut en Volvo V50 på fyra hjul, ingenting annat. Den är värd 234 600 kronor. Har man dubbellott vinner man två stycken. Det är mucho dineros. Det är 234 600 gånger 2. Mycket pengar. 469 000 någonstans i runda slängar. Men i första hand ska vi se vilken lott det är som vinner den här Volvo V50.
Serie 1290, lottnummer 24267. Det är bara att gratulera Reimyre. Kanske någon på glasbruket där i Reimyre som får köra den här Volvon till jobbet och skryta lite grann på fikaresten om att man har spelat och vunnit. Hej svejs i Lingonskogen. Hallå. Hallå. Hur är läget? Jo, bara bra. Bara vad heter bra. Du? Var ringer du från? Var bor du? Är du gift eller singel? Eller vad sysslar du med? Och vad åt du idag till frukost? Åt ingen frukost. Bor i Särna. Jonas Olpers heter jag. Ja. Vad vill du ha för låda då? Ja, du. Vad var det du hade kvar? 1, 3, 5, 7, 8, 10 där. Jag tror vi tar tian. Tian? Du, ja. Särna. Är det handskar eller mössor man gör där? Vad är det man tillverkar där? Nej, man gör väl ingenting i Särna direkt. Ja, vad skönt. Det är väl mest turist och skog och mark. Ja, okej. Okay. Det låter ju trevligt det. Så har du sjuan? Nej, tian. Tian, sa du? Ja. Jaha, jag trodde det fanns någon sån här Särna-mössan eller något sånt där, men det gör inte. Nej, det gör det väl inte. Det är nattmössan helt enkelt. Man gör ingenting, man sover. Ja, precis. Du, Jonas, nu tar vi låda nummer 10. Härligt. Sverigelotten ska vi spela, du och jag. Mycket bra. Du vet att det innebär att du kan vinna 250 000 kronor. Ja. Jag har 25 lotter. Säg ett nummer mellan 1 och 25. 18. 18. Där har vi 18, ja. Sista där. Du vet hur det här går till, va? Jajamensan. Då ska vi se. 250 000 kronor. Kvarts miljon låter lite mer. Jag tänder upp den där första där på 75 lopper. Oj, oj, oj. Det är mycket pengar att göra ingenting för det, du, Jonas. Precis. Det ser bra ut. Vad gör du annars då? Ja, just nu är jag sjukskriven, men annars jobbar jag på idrottshäll. Okej, okay, men du har mycket pengar att vara sjukskriven för. Dryga ut sjukpenningen. Kanske det blir lite grann. 75 har du i alla fall. Ja. Och 100 000. Ja. Och 20 000. Och 20 000. Två på 20 000, två på 75 000. Ja. Två på... Nej, en första på 25 000 där, va? Yes. Och där var den tredje. 20 000 kronor får du. Härligt. Tack ska du ha. Det är bra. Hej då. Får du åka ut och pimpla? Ja. Jonas. Precis, det ska bli. Köp ett pimpelspö. Ja, det är bästa sättet att pimpla. Det är rödingssäsong nu, det vet du. Jajamensan. Ja, det är bra. Ha du då. Detsamma. Hej, hej. Är det abborre också? Hej. Jag var ute igår och fiska. Och vi fick ingenting skär, men vi mötte några fiskar och fick 12 abborre. 12 abborre? I påse. Det var perfekt. Men det är alldeles vid mjörn, va? Ja. Ni har ingen röding där, ni? Jo, vi har mjörnöring. Mjörning. Hallå. Hallå. Vad heter du? Per Erik Pettersson. Från Skåne? Ja, från Vejbröd. Bra gissat, va? Ja. Maj, Per-Erik. Då blir det Skåne direkt. 1, 3, 5, 7, 8 har jag kvar i låda till dig. Vi tar ettan. Ettan tar vi. Vad har du lärt dig i veckan förresten, Per-Erik? Vad sa du vad jag hade? Vad har du lärt dig för någonting i veckan? Ja, man lär så länge man lever, så jag har lärt mycket. Ja, men vad har du lärt dig den här veckan? Har du lärt dig något speciellt? Nej, det har jag inte. Du får fortsätta. Ja. Vi kollar på låda nummer 1 här. Ja, tack. Välj medelhavsrätt. Får vi in menyn här igen här. Och Christian. Man kan inte lära sig någonting varje vecka, Per-Erik. Nej, det kan man inte. Men du får fortsätta leva så får du lära dig någonting vad det lider. Ja. Eller hur? Jo. Nu är det så att paellan har gått, va? Cevapcicin till Kroatien har gått. Det finns bara en maträtt kvar. Det är inte mycket att välja på. Nej, då får vi ta den. Du får åka till Moussakans hemland, Per-Erik. Ja, tack. Och vi skickar dig till Grekland, närmare bestämt till Kreta. Oj. Och dit ska du få åka, och det är ju kulturens vagga. Ja, där minotaurerna en gång härskade. Ja, det kan vara trevligt att det är vinter. Ja, det är jättebra. Besök Knossos där. Det är ju Pandoras ask och allting. Tro, hopp och kärlek, varenda som blir kvar. Ja, det tackar vi för. Nu lägger vi på, Per-Erik. Tack. Hej då. Hej. Då ska jag redovisa kontantlådan också. Vem det var som fick kontanterna efter tvåans bingo. Får inte någon av lådorna med väl kontanterna. Han eller hon heter Kristina Kratz och är från Växjö. Grattis! Och Lotta, nu är det dags att titta på lotten igen här. Okay. För nu ska vi låta ut en Harley Davidson. Kan du kolla på min också? Okay. Låta ut en Harley Davidson. 89 900 kronor är den här värden. Det är en Sportster 883 standard. Och det är en sån här
om man vill ha respekt i området, om man vill att grannarnas snålvatten ska rinna till lite grann, då ska man ha en sån här. En Harley Davidson, och den går till lottägare 1281 och 59 715. Det är bara att gratulera, och du får nog köpa läderstället alldeles själv. Dina grannar kommer inte dregla. Nej, mina grannar dreglar inte. Låt dem sålla i trosa. Hejsan allihopa. Idag har er programledare tagit tjänst i en blomsterbutik där vi ska paketera blommor på ett nytt och modernt och framförallt hemskt märkligt sätt. Vi vakuumförpackar helt enkelt blomkrukor och snittblommor lite i huller och buller och ser hur det går. Och frågan är, köper folk verkligen det här? Ja, du Lech Wałęsa, eller Rolf Porseryd. Det kan man faktiskt undra. Köper folk en vakuumförpackad blomma? Det är en helt knasig idé, men vi vet ju hur folk är. 099 436 36 är telefonnumret. 08 eller 7 ska man ha som slutsiffra på sin lott för att ringa in på det här. Tricket är så här. Du har 25 000 kronor redan om du klarar nålsögat att komma in. Du kan dubbla dem om du gissar rätt på dolda kamera. Vad tror du, Lotta? Om man köper, ja, alltså, skulle du köpa en vakuumförpackad blomma som såg helt knasig? Ja, jag tror faktiskt det. Rosa går hemskt bra just nu. Många som köper dem. Ja, det piggar ju upp lite i alla fall. Ja, du ser. Ja. Du kan ju få den här fint inslagen. Men här är i alla fall förpackningen. Kan man sitta ut? Ja. Det var väldigt, det verkar fint. Jag stod och pratade innan, det är ju kameran. Det blir bra, de här kommer att klara sig länge. Det är ju bra, det är så fint. Det tror jag inte. Ja, hon ser ganska skeptisk ut som ni ser. 099 436 36 är telefonnumret. 08 eller 7 ska man ha som slutsiffra på lotten, och frågan är, köper hon den här vakuumförpackade blomman eller inte? Lotta, du skulle ha checkat den. Det var ju postlinjen förut liksom. Ja. De såg lite bättre ut. Men den här skulle du inte köpa? Nej, vet du, busen. Ja, vi får se hur hon gör i alla fall. 099 436 36 är telefonnumret. Titta på lotten, vi har en bil över i garaget. Den är värd 236 000 kronor den här. Det är en S60 den här gången som jag har. Och jag behöver väl inte säga att det är en Volvo, va? 140 hästars Kinetic-modell. Det är lite mer lullull, som Christer Glänning alltid sa. Lullull. Den går till serie 1285 och lott nummer 59 920. Och den är såld, den lotten, i Partille. Oj, det susar till i publiken. Vi är strax tillbaka. Fortsätt ringa in på dolda kameran 099 436 36 08 eller 7 ska du ha som slutsiffra på din lott för att få ringa. Lotta, sitter du kvar här? Ska inte du ringa på den där dolda kameran? Om jag ska hänga på det? Spring iväg och ring nu. För att se hur jag gillar dig med den muschen. Liksom. Ja, jag ser ut som Lech Wałęsa eller Rolf Porseryd. Jag kan åka både till Polen och ta över Solidarność eller till Gazaremsan. Men vi är tillbaka om en liten stund då med White Seeds bland annat. Det får man faktiskt inte missa. Det var de som var tvåa på bollen när det gällde Beatles också. Det ska man inte vara här med White Seeds. Vi ses om en liten stund. Hej så länge. Tillbaka till Bingolotto. Här sitter Teddy Lucic och pratar med Ingela Larsson från Kungälv som just nu faktiskt ringer till programmet, och Teddy sitter och pratar med henne. Visst är det så? Jajamän. Hej Ingela! Säger hon hej eller? Vad roligt. Ja.
Det här är nämligen vår prenumerationssluss med Kalle och Sandra och Teddy Lucic som sitter och tar emot prenumeranter på löpande band. Och jag tänkte så här, att de 200 prenumeranter, nu är det upp på 2000 snart som har ringt, men 200 av dem drar vi, och ni får också Lotta Engbergs samlade alster som ett brev hem på posten. Fortsätt ringa och har ni chans på den. Dessutom alla ni som prenumererar, det är, har jag glömt att säga, man har en vinstgaranti också på de här prenumerationerna på 500 spänn. 099 125 25, det är hit ni hamnar till våran prenumerationssluss. Innan pausen drog vi igång med dolda kameran. Vi ska väl ta och titta på hur det gick med den också. Har vi någon med oss på telefon? Hallå? Hallå, hallå. Hej, vad heter du? Lena. Hej, var ringer du från? Jag ringer från Torpshammar. Om du hade mött en sån här kille som ser ut som en blandning mellan Rolf Porseryd och Lech Wałęsa, hade du köpt en vakuumförpackad tulpan av honom då? Eller? Ja, jag har nog gått på det. Du hade nog gått på det, ja. Ja. Risken är stor. Vi kan ta och titta på hur det såg ut för de som inte var med oss innan paus. Ja. Vi är alltså ute med dolda kameran här, så folk vet inte vem det är som står och vackar de här stackars blommorna. Ja, du ser ju vad de försvinner. Och den här kvinnan, hon trodde hon skulle få en fettsugning också på kuppen. Men det fick hon inte. Men det är den här skeptiska blicken som vi ska analysera om hon köper eller inte. Och vet du vad, Lena? Uh-huh. Det visar sig att det är en släkting till Lotta Engberg som står där. Ja, precis. Allt hänger ihop. Så gissa vad hon gör. Det var någon uppifrån... Ja, de har ringt uppifrån från Djupvik och sagt att det var en släkting till mig. Mm. Det är helt sjukt. Mm. Vad är oddsen på det? Du har 25 000 kronor nu. Du ska gissa om den här flickan köper blomman eller inte. Och du kan få ta hjälp av folkdomstolen som sitter här inne också. Vill du ha lite hjälp av dem? Ja. Publiken, vad tror ni? Köper de blomman eller inte? Ja eller nej? Ja. Ja. Lena, du får tolka det där bäst du vill. Ja, men jag tror stopp fast vid ja. Du tror att hon gör det? Ja, jag tror det. Trots den där blicken? Ja. 25 000 har du. Du kan dubbla dem till 50 alltså om du svarar rätt. Ja. Vi kollar, Lena. Vi hoppas, ja. Varsågod. Du? Kom för sig. Om du tittar där så... Vi kör lite dolda kameran här idag. Skojar du eller? Nej. Du tänkte köpa den här? Ja. Skojar du? Nej. Ska du komma hem med den här så? Jag har köpt en blomma. Ja, man ser att ni är släkt. Ja, det syns jag. Det är den skeptiska blicken. Lika dumma båda två. Nu, Lena. Ja. 50 000 kronor blev det. Yes. Bra. Det är inte så illa tänkat. Hälsa och tacka tjejen. Vad ska du göra för dem? Ja, vad ska jag göra? Det har jag inte hunnit tänkt. 50 000 kronor. Kan köpa en ny bastu om du vill. Ja, jag har ingen. Så i så fall en ny. Ja. Ja. Det går bra. Det blir jättebra. Ja. Hej då, Lena. Tack för det. Hej, hej. Ja, det kan inte bli mycket tydligare än så. Bingo är det dags för nu. Vi tar av oss lösmustaschen och teaternäsan och spelar bingo. Första kulan är redan i luften. Ivar 23. Ivar 23. Och i treans bingo är en vågrätt rad då 100 kronor, precis som vanligt. Två vågrätta rader ger 1000 kronor i mat med mera. Olof 69. Sexa nia. Hörnbingo uppe och nere ger en ny bingolott. Hörnbingo på mittbrickan ger två nya Sverigelotter. Olof 63. Sexa trea. Och jag ska säga, vi har en fantastisk bingo-musik idag. Merit Hemmingsson. Gustav 58. Femma åtta. Som för inte så länge sedan gav ut ett samlingsalbum. Kompilerat, ihopsatt tillsammans med Ola Salo från The Ark. Gustav 52, 52, som är ett stort Merit Hemmingsson-fan. Här ser ni också vår gamla praktikanten Ann-Sofie som är ute och shoppar för 1000 kronor i mat med mera. Olof 62, 62. Ivar 28, 28.
Det är massor man kan köpa för de där 1000 kronorna. Mat med mera i gigantiska varuhus. Ivar 16, 1-6. Där sitter Teddy, Sandra och Kalle och svarar i telefonen. Niklas 39, 39. 39. Ivar 30, 30. Det ringer hela tiden. Det ringer, va? Ja, visst. Mm. Det är bra. Prenumeration är ju fiffigt. Gustav 54, 54. Och där ser ni, för ni som tvivlade på att jag inte skulle vara lik Rolf Porseryd eller Rekwa Wensa. Olof 61, 61. Ja, en ska bort. Vem är det? Lika som Bär. Det trodde man inte i tonåren. Bertil 4, enkel 4. 099 575 75. Då har ni chans på någon av våra fyra sista lådor. 3, 5, 7 och 8 är kvar. Ingen färgfemma har vi spelat hittills idag. Bertil 15, 1-5 och 099 575 75 är telefonnumret. Hur tusan klarar Kiki 8 stycken? Ja, jag fattar inte. Jag fattar inte. Olof 64, 64. Ivar 20, 2-0. Jag ska säga att Merit Hemmingsson har en ny skiva ute också som är lite mer sakral, kan man säga. Olof 71, 7-1. Och White Seeds, som ni kommer att höra om en liten stund här, när de kom hit så ville de ha sina skivor signerade, sina Merit Hemmingsson-skivor. Ivar 90, 1-9. Bertil 2, enkel 2. Niklas 37, 3-7. Där har vi första bingo på läktaren. 099 575 75 med telefonnumret. Se så fin hon är, Lotta Engberg. Ivar 18, 1-8. Så är det. Ivar 18, 1-8. Ivar 29, 2-9. Fyra lådor kvar. Två färgfemmer faktiskt. Gustav 59, 5-9. Olof 73, 7-3. Olof 70, 7-0. Tack så mycket, Merit Hemmingsson. Ge henne en varm applåd och sätt på korken på duttpennorna. Tack, verkligen. Och vi har ju en liten telefonsluss dit folk får ringa in. Det är Kalle, Sandra och Teddy Lucic som sitter där. Alla prenumeranter som vill bli prenumeranter. 099 125 25 så slipper man springa till tre tobaksaffärer innan man hittar en lott. Och så stöder man rätt förening också, får man välja själv. Hur går det, Teddy? Är du upptagen med telefon? De tittar. Går det bra? Det är många som ringer hela tiden. Är det fullt upp nu? Det är fullt upp. Ja. Det är som att bevaka Del Piero ungefär. Det är mycket att göra. Vi ska låta ut solresor till Kreta. Jag har 37 stycken resor till Kreta. Minotauriska kulturens vagga. De hade faktiskt vattenklosett, minotaurerna, långt, långt innan romarna. Åk till Kreta, men du måste ha rätt lott. Åk till Kreta och gå på muggen. 42 870. Är lottnumret som du ska ha. Eller 32 172.
då får ni åka till Kreta. Och ett tips bara, skaffa Alf Henrikssons antikens historier också innan ni åker så att ni är riktigt pålästa, för Kreta är en fantastisk ö. Hörrni, om ni tar en näve Beatles, ett kryddmått Kinks, ni kan också lägga på några deciliter The Who. Och Small Faces, ja, så där ett kilo, och så lite grann Rolling Stones. Så kör ni det i mixen tills ni har blandat ihop allting till en riktigt skön, söt röra. In i ugnen, 225 grader, en timme ungefär. Plocka ut det. Ni har gjort en grym kaka som ni aldrig har smakat förut. Den är jättegod. De har fullt upp nu med att erövra världen. De heter White Seeds. De är från Göteborg. Varsågoda! Slipsten dras, White Seeds. Tack så hemskt mycket från botten av mitt hjärta. Nu ska jag sträcka ner min hand till botten av den här turnan. Vad många det är som skickar in till extra chansen. Det är så, om man inte vinner någonting på den där bingokvällen, så kan man skicka in hit till extra chansen och bli dragen där. Och det har Per Anders Eriksson från Piteå gjort. Grattis, du får komma hit nästa vecka och få en liten låda. Då ska vi hålla låda, du och jag. Piteå, det blir en lång... Vi får du supé på kvällen också här i Göteborg. Det är kanonresa det där. Du kommer inte att ångra dig. Nu ska vi ringa för att se om det lyser här då. 0, 4, 9, 9, 9, 7. Titta, pennarna blir fräcka av pennarna. Pam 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 pam. Hallå? Ja. Vem pratar jag med? Evan Ek. Evan Ek. Ja. Från Osby. Hej du, ja. Tänt var det här. Hej på dig. Hur är läget? Jo, det är bra.
Ja, det, har du tvn på va? Ja, fin bild på tvn. Ja, då ska jag vinka till dig. Och det är du som är i den. Ja, ja jag är i den. Jag vinkar tillbaks. Du också? Ja. Men du, Evan? Ja, Evan. Var kommer det ifrån? Ja, det kommer hemifrån. Nej. Ja, Östra Göinge. Ja. Jajamensan. Du, i Osby, gör du lampor eller? Nej då. Man kan bo i Osby utan att göra lampor. Oj. Barnvagnar. Va? Barnvagnar. Har du inte haft några barn? Vad sa? Har du inte haft några barn? Ja, om jag har haft några barn? Ja. Jo då, tack. Vet du inte var Brio ligger då? Brio ligger också i Osby. Ja. Just det. Så du gör leksaker och skojar? Jag menar det. Ja. Men hur går det för Brio nu för tiden då? Det går hyggligt. Det är ju så fantastiskt dyrt med de där träjärnvägarna ni gör. Sänk priset så köper jag mer. Ja, för all del, men det är ju... Nej. Det ska vara knastfritt och fint. Ja, men det är bra grejer. Ja. Du, vad vill du ha för låda? 3, 5, 7, 8. Vi har lite ont om tid för vi har 2 färg 5 kvar. Då tar vi en 7. Vi tar 7. Tackar. Då säger Evan. Ja. Nu kanske det är din tur. Vi får se. Det ordnar sig. Köksdesign tog du istället. Ja. Men inte i trä. Nej. Utan du får köksdesign till ett värde av 20 000 kronor och du får allting i samma serie. Mycket vackert. Ja, visst är det va? Ja, de. Och ta en sån där mixer, de är helt grymma. Ja, de. De kommer att vara fantastiska till fotbolls-VM också. Då häller du ner bara lite gott eller guck och så drrrr, så är det klart. Det passar oss utmärkt. Ha det så bra, Ivan. Tack då. Hej då. Tack för det. Ja, jag kan bara säga det att vi har 3 lådor kvar, 2 färgfemmer och en lådchans. Det räcker med att ha en lott. Det är fritt framför alla som har lott att ringa in på lådchansen. 099-231-31 är telefonnumret. 099-231-31 alltså. Ja, jag skulle vet ju vad jag skulle ha gjort. Nu ska vi ta och prata med någon som är med oss på telefon. Hallå! Hej! Hej! Vad heter du? Gun-Britt Johansson från Karlstad. Hej! Hej! Du, om du fick prata fritt ur hjärtat i 15 sekunder, vilket ämne skulle du ta upp då i tv? Ja, jag skulle börja... Nu har det gått tiden ut. Gumbi, vad skulle du säga? Ja, jag var hos dig för 4 veckor sedan. Ja. Ja, på förra månadsfinalen. Ja. Ja, och jag var fram och fick en kram av dig. Ah! Du har fått en kram redan då? Ja, det fick jag. Ja, men det var väl utnyttjade 15 sekunder. Ja. Gun-Britt, vi har 2 färgfemmer, 3 lådor. Vad vill du ha för låda? Ja, det är klart jag vill ha en färgfemma. Den ligger på nummer 8. Det finns en bakom nummer 8. Ja, jag tror det. Vi får se. Mm. Det här är bättre än en kram, det är du. Ja. Och... ja, det var inte så dumt det heller. Ska vi byta igen då? Vi kollar på 8. Ja, vi gör det. Vi kollar på 8 först. Ja, tack. För den är din. Tack. Vi får spela färgfemman. Ja! Vilken vår du, Gun-Britt. Ja, vilken tur jag har. Ja. Nu spelar vi färgfemman här. Ja, då tar vi nummer 10 först. Nummer 10 öppnar vi med. Ja, tack. Och du vet, det är 25 luckor och får du ett par i färger, då är du tjock, då tar spelet slut. Ja. Men du öppnar ju upp med en Volvo S40 där. Bra, Gun-Britt. Kanoners. Ja, jättebra. Det gör att du inte kan vinna miljonen, men ändå. Nej, men jag är närmare en bil. Vi fortsätter. 22. 22. 2? Nej, 22. 22. Mm. Nu ska vi se, de sa någonting till mig här om någon... Laila Stenblom, finns det någon tittare som har ringt in? Lägg på luren för guds skull så vi kan ringa upp här. Det har blivit någon knas på telefonerna. Men det struntar du i, Gun-Britt. Du vill veta vad det står här, va? Ja, det är nog... 50 000 kronor mat. Hade du sett det eller? Nej. Det är fantastiskt. Är du synsk? Va? Är du synsk eller? Ja. Va? Två tar vi nu. Har vi fått en sajda på halsen? En. Två. Två? Ja. Nu tar du den där tvåan. Ja, vi tar den. Du ska få hus- och hemartiklar för 10 000 kronor i Gun-Britt också. Tackar. Det går bra för dig nu, Gun-Britt. Ja. Du är inne i ett stim. För en gång skulle jag komma fram. Du är 18. Het nu. 18? Mm. Känns det bra? 18, ja. Känns det bra? Sportartiklar kanske. Va? Sportartiklar. Nej, du. Hej. Men du ska få resa för 35 000 kronor. Åh, tackar.
Bra jobbat, Gumbrit. Och 14. Vi tar den sista då. 14. Får se vad som döljer sig där bakom. Det var ju bara det där vill man ju knappt ha, eller hur? Ja, det är bra, jag är tacksam. Volvo S40, hus och hemartiklar för 10 000 kronor. Rese för 35 000 kronor också. Och så mat för 50 000 kronor. Ja, tack så mycket. Spar lite grann på det där nu, Gumbrit. Det var så lite. Hej då. Hej. Wow. Hallå. Hej. Lennart Andersson, Vårgårda. Vad heter du? Lennart Andersson, Vårgårda. Vårgårda. Hej på dig, Lennart. Är det? Vi har två lådor kvar. Vilken vill du ha? Ja. En färgfemma. Nummer tre. Nummer tre. Sitter du ner? Jajamän. Det är bra. Det är lugnt. Mjukt. Sitter du mjukt? Ja, sitter nytt. Ja, det är bra. Nu kollar vi på trean. Gör det själv. Du vinner Gör det själv-produkter till ett värde av 20 000 kronor från en av marknadens ledande tillverkare av bland annat såna här apparater. Du ser den där lilla kåpan där. Den kan suga upp allt damm också så du kan slipa och sen gå på Nobelfesten eller polera båten eller flygen eller vad du nu har. Det är jättebra. Det är jättebra. Du kan välja dammsugare, trädgårdsartiklar. 20 000 kronor är mycket pengar. Jag vet hur det är. Lennart, ja. Ha en trevlig vår. Mm, detsamma. Hej. Hej. Ska vi se vem det var som vaskades fram som samtal nummer tre då av alla bingosamtal i treans bingo. Vi vet ju vad som döljer sig där bakom, men trean får Sven Borgengren från Hultsfred. 25 000 kronor rätt ner i fickan. Och det här blir ju intressant på lådchansen. Hallå? Hallå? Ja, hallå? Hej. Hej. Har du lagt på luren? Nej. Nej, gör inte det. Nej. Stanna kvar. Ja. Men det var dig jag bad lägga på luren, va? Ja, det var det. Och det gjorde du och så ringde vi upp. Ja. Och du har vunnit lådchansen. Ja, just det. Och det här känns ju löjligt att fråga, men vill du ha lådan eller vill du komma nästa vecka? Jag vill nog ha lådan, ja. Du har en räv bakom örat där, va? Ja. Laila, då kollar vi på lådan nummer fem. Ja. Och vi vet vad det är. Ja, just det. Så det är ingen hemlighet. Färgfemman! Ja. Där ser du, Laila. Var ringer du ifrån? Ifrån Karlstad. Solstan. Ja, just det. Soligt och fint väder har vi haft här länge här. Är det så? Ja, lite kallt men soligt i alla fall. Ja, det låter som hela Sverige faktiskt. Ja, precis. Vad vill du ha för nummer? Nummer 11. Nummer 11 har jag här. Och den ska jag öppna för dig, Laila. Det är bensin för 25 000 kronor. Ja, tack. Det var så lite. Det låter bra. Ja, det är jättebra. Det kommer man långt på. 25. Låda nummer 25. Har du spelat färgfemman förut? Ja, nej. Aldrig kommit fram tidigare heller. Inte? Nej. Vad gör du annars, Laila? Jag är pensionär och är hemma. Ja, och är hemma mest hela dagen? Ja, nästan hela dagarna, ja. Jag är ute och promenerar lite grann och så där vidare. Men du är nöjd med pensionen du får och så där? Ja, då. Det. Vad du har bakom lådan 25 här nu. Da-da-da-da! Oj. Du, när du låg på luren där tidigare så var det det bästa du har gjort på länge. Ja, tydligen. Oj. Och du får fortsätta också. Det är ingen hejd på det här. Nummer fem. Andas lugnt. Ja. Jag försöker. Ja. Ja, herregud. Vad ska du med? Jag vet inte. Mat för 5 000 kronor. Ja, tack. Det kan väl vara bra för en miljonär. Det låter bra, ja. Nu tar vi, ska vi se, nummer nio. Nummer nio. Du vet, du kan köpa rysk kaviar för 5 000 kronor och ändå ha en miljon kvar. Ja, precis. Det är hur bra. Det är svinbra. Oj. Du får resa för 50 000 kronor också. Oj. Det här överlever inte jag. Laila. Ja. Jaha, du. 23. Nummer tre? 23. Oj, där höll du på. 23. Du har mat åt den där. Ja, men herregud, alltså vad nöjd jag är. Det går inte med ord att beskriva. Nej, det vore hemskt att säga något annat, eller hur? Ja, absolut. Du har mat för 5 000 kronor, resor för 50 000 kronor. Och när du har rest upp 50 000 kronor, då har du ändå en miljon på banken. Ja, precis. Oj. Hur bra som helst. Och så har du bensin för 25 000 kronor, ja, också. Tack
snälla. Hej då Laila. Hej då, hej då. Kram och puss, hej. Vi ska ta och titta, för man är bara ett av våra spel. Det största spelet är ju Superchansen, det som förändrar tillvaron för så många. Jag ska också säga att Inga-Britt Pålsson från Furulund får komma hit nästa vecka och få en låda. Men nu ska vi ta och titta på vem det är som får chans på 9 miljoner kronor nästa vecka. Någon lycklig är det som har serie 1286 och 39168. Och har man då en dubbellott, då får man inte snurra 6 gånger. Och man får inte komma hit 2 veckor på raken heller. Men däremot så vinner man ju dubbelt så mycket. Nu är det dags för Charles och Jacqueline. Hej på er. Hej. Hola. Hola, ¿qué tal? Muy bien. Muy bien, gracias. Charles, du har ju inte vad vi snackade, eller hur? Vi sa hej, hur är läget? Ja, tack. Bra, tack. Ja, det är bra. Du, Charles, hur har veckan varit här nu sen ni fick reda på att ni skulle få snurra på Superchansen? Ja, det har varit lite turbulent. Ja. Du, har du vågat drömma de stora drömmarna, eller? Nej. Du svarar nej lite för fort. Jag tror att du har drömt de stora. Ja. Jacqueline, visst har han gjort det, va? Nej, han har gjort det, inte jag. Nej, men han har gjort det. Han har varit uppe i det blå och tänkt så mycket. Ja, jag har haft en hemlighet, så ingen vet på jobbet. Ingen vet på jobbet att nej, du är här? Nej, bara chefen. Bara chefen? Nu då kan du åka till honom imorgon kanske och säga jag säger upp mig. Ja. Nu ska vi få välja nu 3 snurr eller? Ja. 3 snurr. Ja, det är bara att stämpla på när ni känner er manade. Elackingen ger 300 000 och då tar spelet också slut. Charles, det där tuggummit, det snurrar hårt i munnen just nu, va? Akta så inte träffa tungan. Biter du hårt på den. Nu ska vi se. Någon elacking lär det väl inte bli, va? Han stannar innan elackingen. Och 3 miljoner läge tycker jag är på den här. Ska ni börja med en 3 miljonare? Ja, det är klart. Rackarns, vad generösa det är. Stanna då! Nej! 250 000 kronor. Åh, vips! Det var en ganska stor båt där som försvann. Men 250 000 kronor, inte illa. Och ni har 2 gånger kvar. Åh, vad spännande! Va? Ja. Mm. Ja. Nu ska vi se hur det här går med det här. 250 000 har ni. Jacqueline, du är från Chile. Ska ni åka dit och hälsa på några? Ja, självklart. Ja, det är klart. Det tycker jag. Men det blir ingen elacking här nu. Den passerar elackingen. Ja, passerar. Men det var... Oj, vad rädd man blir. Stanna på 1 miljon nu då. Ska det vara så svårt att stanna? Oh. 750 000 kronor. Charles, ska jag vara din stödstrumpa? Ja, det visst är det jobbigt det här? Ja, det var roligt. 750 000 kronor har ni. Ja, kom igen nu. På ni igen bara. Släpp sargkanten. Visst är det roligt, Jacqueline? Ja, jätteroligt. Är du nervös? Ja, det är lite sådär. 750 000 har ni. Det sämsta ni får gå hem med idag är 300 000 kronor om det blir en elacking. Ja, det blir det. Det blir det inte, säger du? Nej. Är du fortfarande säker på det? Ja, det är jag. Det är jag. Det blir 1 miljon. Blir det 1 miljon kanske? Ja, det blir det. Tänk om det går över där också. Men ni hade ju så... Det var ju... 1 250 000 kronor på det. Ja! 1 miljonärer. Grattis. Grattis, Jacqueline. Och här kommer här, precis som ett brev på posten. Vi är tillbaka igen nästa vecka. Då kommer Carolina Klyft hit. Och jag ska säga tack till alla som har skrivit upp sig på prenumerationer. 1,8 miljoner har det gett till svensk fotboll. Vilket gör att tar de något sämre än VM-guld nu, då har de ingenting att ursäkta sig för. Tack! Vi ses igen nästa söndag då med Carolina Klyft och mycket, mycket mer. Hej på en stund.
Bingolotto presenterades av STS Solresor. Black & Decker. Och OBH Nordica.